Så i det här klippet ska vi titta på hur man kan reducera linjära system. Så jag har ritat upp ett linjärt system här. Och tanken är att vi ska se om vi kan hitta någon mindre version av det här med färre tillstånd. Så den nuvarande har 4 tillstånd. Och det första steget vi gör är att vi namnger dem här. Och jag kommer namnge dem från vänster. Från 0 till 3. Och sedan så skriver jag upp nästa tillståndsfunktionerna för de här. Så Q0 plus är alltså det värde som går in till vänster i Q0. Det vill säga nästa värde på Q0. Och vi ser att i det här fallet så är det dels insignalen X plus en återkoppling vi har här nere som är nuvarande värdet på Q0. Samma sak för Q1 plus, fast där har vi bara en enda, det vill säga Q0. Q2 plus, också Q1. Och Q3 plus, där har vi bara Q2. Sen gör vi samma sak för utsignalerna U1 och U2, som vi har längst upp till höger. Om vi tittar på U1 så ser vi att den är summan av, till att börja med, x plus den här återkopplingen Q0 som vi hade där. Sedan lägger vi till värdet på Q1, värdet på Q2 och till sist nuvarande värde på Q3. Och sen för den andra utsignalen U2, där har vi återigen vi har samma insignal till att börja med här, x plus återkopplingen Q0. Sedan lägger vi här till nuvarande värdet på Q0 igen. Sen Q1 och till sist Q3. Och här ser vi att eftersom vi har modulo 2 addition och vi har Q0 två gånger så kan vi stryka de här Q0 här. För att kunna arbeta vidare med det här så vill vi skriva om de här ekvationerna på matrisform. Det vill säga vi vill skriva om dem på den här formen. Längst upp till höger här. Q plus, som nu är alltså en vektor, ska vara lika med någon matris A gånger vektorn Q plus någon annan matris B gånger insignalen. Och sen samma sak för utsignalerna nu som en annan vektor gånger någon matris C gånger nuvarande tillstånd plus till sist matrisen H gånger insignal X. Så vi vill ha någonting på den här formen. Så vi skriver om uttrycken här. Vår vektor Q kan nu skrivas som en matris som i det här fallet kommer vara en 4x4 matris. Och det vi gör nu är att den här matrisen, den ska multipliceras med vår nuvarande tillstånd Q. Det här är alltså nästa tillstånd till vänster, Q+. Och eftersom vi har 4 tillstånd så kommer det här vara en 4x4 matris. Och efter det ska vi multiplicera det med en 4x1 matris som sen ska multipliceras med vår insignal X. Så för att fylla i de här matriserna så tittar vi nu helt enkelt på våra uttryck. Så vi ser att Q0 plus, det kommer motsvara första raden i den här matrisen. Och där ser vi att vi hade att Q0 skulle vara med. Alltså skriver vi en etta här. Men vi hade inte med Q1, Q2 eller Q3. För Q1 plus så hade vi också med Q0 men ingen annan. Och för Q2 plus så hade vi någonting som är så här. Och Q3 plus så får vi istället det här. Man kan då, för att se att det här funkar, så kan man multiplicera det här med vektorn Q som ju kommer vara en kolumnvektor med Q0, Q1, Q2, Q3. Och då kommer man få samma sak som vi har här. Om vi sen går vidare och fyller in nästa matris så är det här om X ska vara med i uttrycken. Och vi ser att det bara är Q0 plus den ska vara med. Alltså skriver vi det så här. Vi fortsätter nu att göra samma sak för utsignalen. Så nu tolkar vi våra två utsignaler U1 och U2 som en vektor U. Och så skriver vi det här som en matrismultiplikation med en
2 gånger 4 matris gånger vårt nuvarande tillstånd plus en 2 gånger 1 matris gånger våra insignaler. Och i det här fallet så tittar vi istället på våra utsignaler. Och till att börja med så ser vi vilka tillstånd som ska vara med här. Och för första utsignalen så ser vi att vi har med alla. Vi har med Q0, Q1, Q2 och Q3. Så vi skriver ettor på alla platser. Men för U2 så har vi bara med Q1 och Q3. Alltså får vi någonting som ser ut så här. Och sen till slut så tittar vi på om insignalen ska vara med. Och den är med i båda utsignalerna. Och nu har vi fått fram våra matriser. Så det här, det är matris A. Det här är matris B. Det här är matris C. Och till sist, det här är vår matris H. Så nästa steg i minimeringen är att ta fram det som kallas för matrisen K. Eller det som kallas för diagnostic matrix eller diagnostikmatrisen på svenska. Och den ser ut så här. Den kommer vara en matris som består av andra matriser. Nämligen C, C gånger A, C gånger A2 och i det här fallet C gånger A3. Eftersom vi har fyra tillstånd så kommer den här ha de här fyra raderna. Alltså för vårt fall så kommer matrisen se ut så här. Den kommer ha 8 rader. Något sånt. Och de första två raderna kan fylla direkt genom att bara skriva av vår C-matris sen tidigare. För att hitta de andra så måste vi göra lite vanliga matrismultiplikationer. Och känner jag osäker på det så titta tillbaka på den linjära algebran. Jag kommer skriva upp vad resultaten blir här till höger. Och när man har dem bara fyller man i dem i K-matrisen rakt av. Det vi måste göra nu är att hitta rangen på den här K-matrisen. Så vad är rangen av K? Och för att göra det så använder man typisk Gauss-eliminering, precis som man gjorde i den linjära algebran. Så jag kommer inte visa alla steg för det här i videon eftersom videon redan är tillräckligt lång. Och det ingår egentligen i den linjära algebran att kunna det. Men ni kan se de steg jag gjort längst ner där jag applicerat radoperationer i varje steg så att man får någonting med ettor på diagonalen. Och i och med att vi har tre ettor på diagonalen så ser vi att ja, då har vi rangen 3 på den här matrisen K. Och eftersom det här inte är full rang på matrisen K, full rang hade varit 4, ja, då vet vi att det här linjära systemet går att minimera. Och för att göra det här så fortsätter vi och nu har jag plockat ut vår K-matris från förra bladet. Och det vi gör nu är att vi vill bilda en ny matris T som i det här fallet innehåller de tre första linjärt oberoende raderna från K. Och vi vill ha de tre första just för att rangen var 3. Och i det här fallet är det enkelt för att just de här tre första raderna de kommer vara linjärt, eller de är linjärt oberoende i det här fallet. Så då väljer vi dem och bildar den här nya matrisen. Och det vi vill göra nu är att nu vill vi hitta en högerinvers R till den här matrisen. Det vill säga vi vill att T gånger R ska vara identitetsmatrisen. För det är definitionen av vad en högerinvers R är. Och nu är det här lite lurigt för att i linjära algebra-kursen så har ni bara sett hur man hittar inverser till kvadratiska matriser. Men nu har vi en icke-kvadratisk matris för vi har en 3 gånger 4 matris. Så det vi gör i det här fallet är att vi tänker oss att T är en kombination av två matriser. M och N, där M är en kvadratisk matris. Så det vi gör i det här fallet är att vi plockar ut M och väljer i det här fallet så att M är, ja, vi vill ha någonting som är kvadratiskt så vi väljer tre stycken kolumner, tre linjärt oberoende kolumner. Och i det här fallet kan vi ta direkt de tre första för de kommer vara linjärt oberoende. Eller är i det här fallet. Och grejen är att i och med att vi valde tre stycken linjärt oberoende kolumner, då vet vi att då får vi nu en kvadratisk matris och då finns det en invers till den här. Så vi vill nu hitta M-invers.
Ja, och sen en i det här fallet, ja, det kommer då vara det som blir kvar från vår T-matris. Och den struntar vi så länge. Så låt oss koncentrera oss på den här M-inversmatrisen istället, som vi vet att vi kan hitta eftersom M hade nu tre stycken linjärt oberoende kolumner och är kvadratisk. Och nu är det återigen dags att återuppliva sina kunskaper från den linjära algebran. Och återigen så kommer jag att skriva ner stegen längst ner. Det vill säga stegen för att hitta den här inversen. Och om ni känner er osäkra så är det läge att kolla upp hur man hittar inversen. Så vi har nu fått fram vår M-invers som ser ut så här. Och idén nu är att vi kombinerar och skapar R så här. Det vill säga att vi tar vårt R och det kommer nu vara M-invers. En nollvektor. Och den så att säga idén bakom det här är att när vi nu multiplicerar T med R, då kommer vårt M multipliceras med vår M-invers, som då blir identitetsmatrisen. Och den här N-vektorn jag sa att vi struntade i, ja, den kommer multipliceras med den här nollvektorn, vilket gör att den inte påverkar resultatet. Alltså får vi att slutet blir någon identitetsmatris. Alltså får vi att vårt R i det här fallet ser ut så här. Och känner man sig osäker efter det där steget så är det alltid extremt väldigt bra att ta och faktiskt kolla så där stämmer. Ta och multiplicera den här matrisen T med den här matrisen R ni precis tog fram. Och blir den identitetsmatrisen så har ni gjort rätt och blir det något annat så har man gjort fel. Så det är jätteenkelt att se om man gjort rätt eller fel här. Det är bara att göra en matrismultiplikation. Och nu har vi gjort en sjuk mängd arbete med en massa matriser. Men nu får vi äntligen lite nytta av det här. För att nu kan vi hitta den här reducerade formen av det linjära systemet väldigt enkelt. Vi kan hitta det bara genom att göra ett par sekvenser av matrismultiplikationen. Så vi kan hitta de här reducerade formerna av matriserna bara genom att göra de här matrismultiplikationerna. Så i vårt fall så kommer vi få de här resultaten. Och om vi vill kan vi nu utifrån de här matriserna rita upp det nya linjära systemet som vi har fått, som nu alltså kommer att ha ett delement mindre eftersom vi har reducerat det.